Vad tycker du integritet på nätet innebär? Jag jobbar ju med gymnasieelever och då är det väldigt ofta att de har koll på vad de delar med sig. Men skolarbeten är ibland kanske inte riktigt färdiga och de vill kanske ha en sandlådemiljö innan. Och det är det jag tror är integritet på nätet för dem, att de får alltså själva välja vilka ska få se deras material. Hur arbetar ni med det i skolan då, förutom den här sandlådemiljön som du nämnde? Jo, jag brinner för det här med att den lärmiljö de har ska vara deras egen. Kanske en WordPress-blogg eller något liknande. Och sen när de avslutar skolan ska de få med sig allt material. Så att det är inget som jag ska ha kvar, utan det är deras egendom, det är deras framtid. Så ser jag på det. Härligt. Hur tycker du skolan rent generellt kan bli bättre på det här med att hantera elevers integritet på nätet? Jag tror igen det är kompetens som är grejen, så att många kanske delar med sig av saker som vi har pratat mycket om där, en framtida arbetsgivare. Att de inte vet vad kommer finnas kvar och inte finnas kvar. Hur kan man ta bort saker som man inte vill ska synas? Så att det här att googla sig själv har jag alltid förespråkat. Och så se, är det den bilden man vill visa? Eller vad har man för personligt varumärke som man vill framtävla?